Första hoppomgången. Ja, en förtroendeingivande start från Kaddi. Ja då, så just man hade lite marginal till plankan där också. Ja, hon har säkert 10 cm till godo. 6,50 leder resultatet och Kaddis första hopp mäter 6,40. Ger henne en tredje plats. Remy Grose håller att springa under och då är det dags för Karisania i andra omgången här. Vi har petat till fjärde plats. Har bara en decimeter upp till ledningen. Vill ju säkert längre än så också. 6,75 alltså är VM-kvalgränsen. Ja, om det där var godkänt så är det längre, men det var röd flagg. Det såg ut som ett övertramp. Vi ser. Ja, det är ganska tydligt övertramp. Kaddi. En bit kvar för Sudan. Vi har en del riktigt gamla rekord där faktiskt från 1500 meter och uppåt på herrsidan. På damsidan har det ju varit rena rekordslakten de sista åren, men herrrekord på 1500 meter. Jonny Kroos klarade sig med några hundradelar när Kalle Berglund gjorde en attack häromdagen. Och sen så är det dom. Och här har vi Kaddi Sagnia i längdhoppet. Ja, får hon vit flagg där då? Ja, jajamensan, det där är bra från Kaddi Sagnia. Hur härligt, långt är det där? Härligt, Kaddi. I den tredje omgången så slår hon till med någonting bra. Ledarresultatet är 6,58 från lettiskan. Ska vi se hur långt det där är för Kaddi Sagnia. 6,66. Ja, det är härligt. Tar över ledningen och ni ser det är 2,3 i ryggen, så lite mycket, men bra. Tävlingen alltså på 6,66. 9 cm ifrån VM-kvalet. Det var också lite mycket vind i ryggen där i förra. Det spelar ingen roll för segern i tävlingen. Hon har ju hoppat längre med godkänd. Vinst. Jag tror att hon är väldigt nöjd med 6,66, men det var ju kul. Det är fina förutsättningar nu med vind i ryggen här, om man kan få till något alldeles extra. Kommer hon då, Kaddi Sagnia. Bra hopp! Hon får vit flagg också. Det där är riktigt bra. Igen från Kaddi Sagnia. Till och med lite längre, va? Eller? Svårt att bedöma här uppifrån. Vi har inte riktigt rätt vinklar, men fin plankträff. Ja. Det är definitivt i trakterna av de 6,66 som hon hade i alla fall. Kan det vara längre? Till och med. 6,67. Ja, visst. Hon ökar med en centimeter. Ja, men det här är viktigt att få just den här säkerheten på de här längderna. Ja. Två hopp kvar för Kaddi Sagnia och de övriga i längdhoppet. Och så dags då för Kaddi Sagnia i femte omgången. 6,67 hade hon i förra. I perfekt vind nästan till. 1,9 meter i ryggen. Hela familjen och vänner och kompisar på läktaren. De hejar på Kaddi Sagnia. Ja, ett till bra hopp. Riktigt bra lopp. Hopp från Kaddi och vit flagg igen. Känns väl som det är i trakterna av hennes tidigare längder. Radar upp bra hopp här. Måste vara skönt att känna att hon träffar plankan så bra här i hopp efter hopp. Att hitta den stabiliteten, för det är just ansatsen som har varit kruxet som man har haft svårt att få att stämma. 6,56 i femte. Kaddi som inledde säsongen i Bislett. Vi släpper iväg damerna på 1000 meter. De har redan säkrat segern i tävlingen med 6,67. Härlig hjälp här inne. Slottsmålsvallen när de kommer för sista gången då. På väg mot plankan. Ja, det är övertrampan. Ja, så var det. Men en fin serie av Kaddi Sagnia. Hon är väldigt nöjd med det här, att få
stabil nivå där över 6,60 och lite längre övertrampshopp också. 6,67 och så också på 6,66 då, två längsta. Och,